Hej, välkommen. Jag heter Johan och jag tänkte visa hur man installerar ett främmande språk på sin Drupal 6-webbplats. För att göra detta så tar vi oss till drupal.org och Translations. Här ska vi ta och leta upp svenska, Swedish söker jag på. Och så tar vi och laddar hem det som gäller för Drupal 6. Vi ser att det här är kanske inte en helt färdig version, den är fortfarande development status. Men vi laddar hem den ändå. Och spara ner den. Jag lägger den på skrivbordet. Så där. Den är nu komprimerad och vi ska ta och packa upp den. Det kan hända att du blir tvungen att göra det i ett par steg beroende på vad du använder för operativsystem och för verktyg för att packa upp. Men du ska i slutändan få en mapp i alla fall. Den mappen innehåller en massa olika översättningar för olika moduler och för systemet som helhet. Vi ska ta och kolla in här. Profiles Default Translations. Här finns det en sv.po. Den innehåller en översättning för just den delen av webbplatsen. Det går att ladda upp de här en och en. Men det ska vi inte göra. Istället så ftpar vi upp dem till webbplatsen med ett program som heter FileZilla. Kopplar jag upp med här. Och sen tar jag mig in i testkatalogen där jag byggt upp en tillfällig webbplats. Så, hit tar vi och drar över alla de här katalogerna. Då kommer filerna att hoppa in i på rätt ställe i katalogstrukturen. Vi kan se här, börjar tanka upp det 40-tal filer som ska in. Se här sökvägen dit de hamnar. Om du har en lokal installation av Drupal på din egen dator så kan du ju kopiera det där för hand istället för att göra det med FTP. Så med den här kopierat så ska vi ta och aktivera modulen som sköter multipla språk på Drupal-webbplatsen. Den heter Lokal. Och vi tar oss först till administrera moduler. Och sen tar vi och söker upp modulen lokal. Här har vi den. Vi kryssar för. Vi kan se i beskrivningen här att den här ger möjlighet att hantera flera språk i gränssnittet. Vi sparar det helt enkelt. Så, vi går vidare till platsen där man kan administrera språk. Det hittar vi administration och sen site configuration en liten bit ner. Hittar det direkt här på admin-sidan. Site configuration languages ska det heta. Där har vi den. Så, och här väljer vi add language. Vi ska bara se så att allt är färdiguppladdat. Ser bra ut. Add language och då hittar vi svenska i listan här. Vi kan kalla språket vad vi vill, men att kalla för just svenska kan ju vara lämpligt eftersom det är det vi installerar. Så, då kommer vi till en sida där det här installeras. Nu kommer Drupal själv gå igenom och se vad den hittar för svenska språkfiler. Jag sitter just nu i norra Norrlands inland och surfar med ett trådlöst modem. Så jag har klippt ner den här videon så att det går lite snabbare, men annars hade det här tagit en kvart ungefär. Så, jag har också upptäckt att om du tar bort språk och försöker installera igen så kan det ge lite problem. Och det kan också bli problem om du installerar delar av språket för hand och sen försöker importera på det här viset. Jag vet inte vad det är för något som skapar det, men det gav mig lite bekymmer i alla fall. Så. Nu är svenska förberett här på Drupal-webbplatsen och det vi ska göra är att välja som defaultspråk och spara. Så, där! Då ska hela gränssnittet vara översatt till svenska. Och det var allt för den här gången. Tack och hej!